Ja, hej och hjärtligt välkomna säger till programpunkt 2 på dagordningen idag. Nu är vi lite mer människor här så jag ska väldigt raskt bara introducera vem som är här och sedan lämnar vi över namnet till Anders som står här till höger om mig. Jag börjar med Kerstin Burman. Visst du kan vinka lite för jag vet inte om de längst bak ser dig. Du jobbar för LO TCOs rättsskydd. Mm. Du kan komma in lite mer sen. Sen har vi Hans von Axelsson längst ut på kanten där. Myndigheten för delaktighet. Vi har Andreas Pettersson, juridiskt forum, Umeå universitet. Och sist i panelen men inte minst Annika Djurvall Åkerberg som kommer från Juris Humani. Och själv heter jag Anna Norman. Jag kommer från Riksförbundet Attention som är ett av handikappförbunden här. Men jag lämnar över till Anna Holmstedt från Diskrimineringsombudsmannen som ska köra en kort 15 minuter inledning kring den nya lagstiftningen som träder i kraft 1 januari. Varsågod. Är den igång den här nu då? Ja. Just det. Jag heter då Anna Hornstedt och jag arbetar som jurist hos Diskrimineringsombudsmannen och jag har tidigare även arbetat som jurist på Handikappombudsmannen. Och som sagt, jag kommer att mycket kort berätta om det nya förbudet mot diskriminering i form av bristande tillgänglighet och som är då som införs i diskrimineringslagen den 1 januari, som några veckor. Innan jag berättar om det nya förbudet vill jag också säga något kort om diskrimineringsombudsmannen och diskrimineringslagen. Diskrimineringsombudsmannen är en statlig myndighet och deras uppdrag är att främja lika rättigheter och möjligheter och motverka diskriminering. Och det gör diskrimineringsombudsmannen bland annat genom att se till att diskrimineringslagen följs. Och diskrimineringslagen skyddar mot diskriminering som har samband med funktionsnedsättning. Ja. Tekniken är jobbigt. Är det så? På något sätt det surrar något. Oj då. Jag vet inte om vi kan ha den. Du säger någonting nu. Hallå, hallå, är det bättre? Kan det vara så att jag... hör ni mig bättre? Hör ni mig nu? Ja. Hör ni mig nu? Ja. Ja, men det, absolut. Men ja, jag tror att det kommer till så långt att till de olika diskrimineringsgrunderna, det vill säga att diskrimineringslagen skyddar mot diskriminering som har samband med funktionsnedsättning, kön, könsidentitet och könsuttryck, etnisk tillhörighet, religion och annan trosuppfattning, sexuell läggning eller ålder. Det är alltså 7 diskrimineringsgrunder. Och diskrimineringslagen skyddar då individer mot diskriminering som har samband med någon av de skyddande diskrimineringsgrunderna i arbetslivet, vid utbildning, på bostadsmarknaden, handel med varor och tjänster, hälso- och sjukvård, socialtjänst, alltså det är en rad samhällsområden. Och diskrimineringsombudsmannen och den tidigare handikappombudsmannen har länge arbetat för att bristande tillgänglighet ska utgöra en form av diskriminering. Och anmälningarna till diskrimineringsombudsmannen om bristande tillgänglighet synliggör hur ett otillgängligt samhälle dagligen leder till att människor med funktionsnedsättning nekas tillgång till sina mänskliga rättigheter. Och jag ska också i det här sammanhanget vilja berätta om att diskrimineringsombudsmannen tillsammans med Myndigheten för delaktighet idag släpper en rapport Mötas av hinder, en analys av upplevelser av diskriminering som har samband med diskrimineringsgrunden funktionsnedsättning. Och den bygger då på en analys av 485 anmälningar som kom in till diskrimineringsombudsmannen 2012 och rör funktionsnedsättning. Och totalt var det då 1559 anmälningar som kom in till diskrimineringsombudsmannen 2012. Den här rapporten visar att det finns mönster i orsakerna till upplevelsen av diskriminering. Och några av dessa är att människor handlar utifrån negativa stereotypa föreställningar och okunskap om människor med funktionsnedsättning eller olika typer av funktionsnedsättningar. Bristande tillgänglighet och avsaknad av stöd eller hjälpmedel. Att anmälarna inte får tillgång till de rättigheter eller stöd de anser sig ha rätt till. Och det finns mer information både på DOs hemsida och på Myndigheten för delaktighets hemsida. Och
Diskrimineringsombudsmannen anser att det nya förbudet mot diskriminering i form av bristande tillgänglighet är ett steg i rätt riktning mot ett samhälle där alla kan delta på likvärdiga villkor. Och vad innebär då den här lagändringen? Lagändringen innebär att bristande tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning införs då som en ny form av diskriminering. Begreppet funktionshinder ersätts med funktionsnedsättning i diskrimineringslagen. Syftet med den nya lagen är att det nya förbudet ska bidra till att öka tillgängligheten i samhället så att människor med funktionsnedsättning kan delta på likvärdiga villkor. Det här förbudet ska komplettera och stärka de lagar och regler som redan finns om tillgänglighet. Lagändringen innebär att personer med funktionsnedsättning ska ha bättre möjlighet att hävda sin rätt att kunna delta på likvärdiga villkor utan hinder i form av bristande tillgänglighet. Och förbudet mot diskriminering i form av bristande tillgänglighet kommer att gälla inom alla samhällsområden som omfattar diskrimineringslagen med undantag för tillhandahållande av bostäder. Och det finns bostad. Men det finns också ytterligare undantag från förbudet. Och det är då till exempel för företag med färre än 10 anställda och privatpersoner som erbjuder, alltså tillhandahåller varor och tjänster. Där gäller inte förbudet. För arbetsgivare och för vissa utbildningsanordnare inom högskoleområdet så finns det ju finns redan idag enligt diskrimineringslagen en skyldighet att vidta stöd och anpassningsåtgärder för personer med funktionsnedsättning. Och inom högskolan så avser då skyddet bara, eller skyldigheten bara lokalers tillgänglighet. Men det här, som sagt, nu kommer den ny lag 1 januari. Förbudet då. Ja, jag vill också säga det då, till sist då, att det här förbudet mot bristande tillgänglighet är, man kan då, att det är en förstärkning av skyddet mot diskriminering på flera samhällsområden. Och om man tittar på förbudet mot diskriminering i form av bristande tillgänglighet så är det uppbyggt kring begreppen missgynnande, underlåtenhet och jämförbar situation. Och därutöver så finns det ett skälighetskrav, det vill säga det ska vara frågor om skäliga åtgärder för tillgänglighet. Och när man då ska titta på att ta ställning närmare om någon har blivit diskriminerad genom bristande tillgänglighet, är det flera viktiga frågor som ska beaktas vid en bedömning. Har personen med funktionsnedsättning blivit missgynnad? Finns det åtgärder som gör att personer med funktionsnedsättning kan komma i en jämförbar situation med en person utan funktionsnedsättning? Är åtgärderna som krävs skäliga? Har verksamheten underlåtit att vidta skäliga åtgärder? Och när det handlar om vad innebär då bristande tillgänglighet så är det så att det finns ingen legal definition av tillgänglighet i diskrimineringslagen. Begreppet omfattar då både tillgänglighet och användbarhet. Och med åtgärder för tillgänglighet som avses i huvudsak sådana då som kan hänföras till stöd eller personlig service, information och kommunikation och den fysiska miljön. Och exempel på åtgärder som kan hänföras till stöd eller personlig service är att personalen på en restaurang läser upp en meny för en synskadad, eller att personalen i en butik plockar upp och packar matvaror åt en kund med rörelse eller synnedsättning. Och när det gäller då information och kommunikation så handlar det om tillhandahålla information genom särskilt anpassad format, till exempel storstil. Det kan även handla om att möjliggöra kommunikation via e-post eller personlig service. Exempel på åtgärder i den fysiska miljön är en viss flyttning av varor i en butik för att öka framkomligheten. Det kan vara montering av kontrastmarkering av nivåskillnader, flyttning av starkt doftande produkter. Sen är då frågan, hur görs då bedömningen för att avgöra om en åtgärd är skälig? Bedömningen av vilka åtgärder som skäligen kan krävas i ett enskilt fall ska då ta sin utgångspunkt i de krav på tillgänglighet för en viss situation som kan gälla enligt lag eller annan författning. Och dessa bestämmelser är vägledande för vad som kan krävas enligt förbudet. Och enligt förarbetarnas till bestämmelserna bör det inte
bör det inte anses skäligt att kräva åtgärder som går utöver sådana krav. Och om det är en situation aktuell med en åtgärd som inte följer av lag eller annan författning, bör enligt förarbetarna endast enklare åtgärder kunna krävas. I bedömningen så ska det även tas hänsyn till ekonomiska förutsättningar, praktiska förutsättningar hos verksamhetsutövaren. Varaktigheten ska bedömas, omfattningen av förhållandet alltså, eller kontakten mellan verksamhetsutövaren och andra omständigheter av betydelse. Så skälighetsbedömningen ska då vara en helhetsbedömning av alla relevanta omständigheter, och den här bedömningen ska då göras i varje enskilt fall. Det här var en mycket, mycket kort presentation av det nya förbudet. Tack för mig. Då ska vi alldeles strax se till att vi får tekniken på plats, och sen ska vi börja fråga ut några stycken här om lite olika tillämpliga fall. För som ni hörde här utav Anne så är ju... Ja, förlåt, det gjorde jag. Förlåt. Som Anne berättade här så är ju lagstiftningen formulerad med dels en huvudregel att bristande tillgänglighet ska vara anses som en diskrimineringsgrund. Men det finns ju också mycket undantag. Och när vi har diskuterat de här typen av saker tidigare så har ju mycket fokus legat kring undantagen. Eller hur? Men det vi tänkte idag var ju att vi ska titta lite på hur man kan tillämpa det. Vad gäller egentligen? Hur ska vi kunna använda lagen för att kunna komma åt den här bristande tillgängligheten? Så att det är därför vi har bjudit in den här panelen. Och nu ska vi göra en liten rokad här, tänkte jag. Om ni kan dela på den här micken sen när ni ska prata, så fördelar jag ordet. Och sen får vi skicka runt den här, för annars blir det så många olika saker som ni ska hålla koll på. Annika, jag kan ge dig en mick så kan du hålla den. Men sen kommer det en hörselslingemick också hela tiden. Men jag ger dig en mick nu. Kolla, nu så verkar den också funka. Så att det finns en viss fördröjning också i dem. Och det får ni ha tålamod med. Men jag lägger den här mitt emellan era andra tre, så får ni hantera det. Och då är ju frågan ifall ni hör mig. Bra. Då är det en mick mindre att hålla koll på. Jag tänkte nämligen, vi har skickat ut, Stefan Ökberg och Mia har skickat ut mickar till, eller mickar, fall som skulle kunna vara bra för tillämpningen. Och jag tänkte faktiskt läsa upp de här för er. Och de är väldigt korta. Och det är för att ni ska få en bakgrundsbild kring de fallen som våra jurister och andra har fått tag på här. Det första fallet, det gäller en ramp. Elin går i årskurs 8. Hon har en ryggskada och använder rullstol. På hennes skola finns det en liten trappa på ett par steg som man behöver ta för att komma till omklädningsrummet när man ska ha idrottslektion. De här få trappstegen gör att Elin varje gång måste få hjälp att ta sig in. Ibland får hon hjälp av lärare och ibland av sina klasskompisar. De måste först bära in henne och sedan hämta rullstolen. Klasskompisarna är snälla och hjälper henne gärna. I början kändes det bra att de var snälla och hjälpte henne, men det har också hänt att hon varit osams med dem hon tycker bäst om, och då känns det inte roligt alls att behöva be om hjälp. Elin och hennes föräldrar tog upp detta med skolledningen tidigt när Elin började i årskurs 7. De var då förstående till problemet och lovade att ordna detta så snart som möjligt. Problemet var bara att det innebar en ganska stor kostnad. Det visar sig att ingången ligger så pass till att det är svårt att sätta dit en ramp. Det behövs omfattande insatser.
Skolledningen meddelade att det inte rymdes i årets budget men ska åtgärdas så snart ekonomin tillåter. I årsrapporten för det året kunde Elin och hennes föräldrar läsa att skolan lagt undan pengar för ombyggnationen så att det kan åtgärdas ett senare år. Men de läser också att skolan samtidigt delat ut vinst till sina ägare för ungefär samma summa som ombyggnationen skulle kosta. Det här är ett fall som har skickats in till Handikappförbundet som ett exempel på tillgänglighet som har varit lite svår att komma till rätta med tidigare ur ett diskrimineringsperspektiv. Och nu vill jag ställa frågan till panelen här. Hur ser ni på det här fallet? Och då har vi skickat med lite frågor också. Alltså, vilka fall, om vi börjar med dig Kerstin. Du som jurist, vilken möjlighet ser du att driva det här ärendet? Och då ska jag flytta över. Jag kommer. Ja. Den tack. Behöver du inte hålla i. Nej, ja, toppen. Precis. Jag är Kerstin Burman och jag jobbar som förbundsjurist på LO, TCO och Rättsskydd. Och det innebär att jag driver ärendet för fackets medlemmars räkning i domstol och har drivit något diskrimineringsärende gällande funktionshinder där. Och sen på fritiden har jag drivit många ärenden gällande hbtq-rättigheter. Och hbtq står för homo, bi, trans och queer. Och det handlar alltså om sexuell läggning, könsidentitet och könsuttryck. Och det har jag gjort tillsammans med föreningslivet som en strategisk processföring utifrån föreningslivets perspektiv. Och det är ett väldigt bra sätt att jobba på. Och det kanske vi kan återkomma till. Nu till det här fallet och Elin. Jag tycker att den nya tillgänglighetslagstiftningen är ju ett stort steg på vägen och att verkligen ska funktionshinderrörelsen fira att den har kommit till. Det har ju varit genom lång aktivism från er sida och det ska ni verkligen ta er cred för. Och jag tror att man definitivt borde pröva Elins fall här. Som vi hörde Ann från DO tidigare säga så ska ju den här skälighetsbedömningen om vilka åtgärder som innefattas i den här tillgänglighetslagstiftningen så ska det bland annat utgå ifrån den varaktighet som den enskilde, den relation den enskilde har till i det här fallet skolan, hur varaktig den är. Och för Elins del så är den ju väldigt varaktig. Elin går ju där varje dag i princip. Man ska också ta hänsyn till hur förutsägbar det här hindret har varit för skolan att avhjälpa. Och det här hindret borde ju ha varit ganska uppenbart. Jag tänker till exempel med dagens bestämmelser och i plan- och bygglagen och så vidare. Så klassas det här ju redan som ett enkelt avhjälpt hinder. Så jag bedömer att det här är en ganska förutsägbar hinder. Sen ska man ju också ta hänsyn till de ekonomiska kostnaderna. Här. Och här kommer ju den här avvägningen då mellan intressen. Och det är ju Elins intresse av att få gå i skolan på samma villkor som hennes kamrater som ställs mot ägarnas intresse att ta ut vinst i det här fallet utifrån de omständigheter vi har. Och jag tycker det finns goda skäl att argumentera för att Elins intresse går före här helt enkelt och att det är det man bör göra. Men det blir ju en intresseavvägning som en domstol kommer få avgöra i slutändan. Jag hejar ju förstås på Elin och skulle företräda henne. Mm. Tack så mycket. Då undrar jag ifall Andreas, du ser lite sugen ut på att ta en diskussion kring det här. då undrar jag bland annat, håller du med Kerstin? Men jag tänker också till exempel, du nämnde den här frågan om ifall man, att man gör en avvägning. Det står ju också lite tydligt att, den här verksamheten måste ha ekonomisk förmåga att bära den här kostnaden. Men det står ingenting om ifall man har rätt att göra en vinst och samtidigt bära den här kostnaden. Så det skulle ju vara en intressant fråga att lyfta. Men Andreas, vi bollar över till det. Ja, kort presentation då. Andreas Pettersson heter jag, kommer från Umeå universitet, så jag är inte praktiker som, det är ni väl alla tre får man väl kalla er va? Ja, ni kommer till det, säger Hans. Okej, jag sitter här med två duktiga praktiker på
varsin sida om det i alla fall. Själv är jag då teoretiker, så att av mig får ni inte så mycket praktiska synpunkter, utan liksom mer ett försök att ge forskningsläget då när det gäller diskrimineringsrätten i Sverige och internationellt. Och jag håller väl i stort sett med Kerstin. Jag tror att utav de här fallen vi har fått, så tror jag att det här kommer faktiskt att vara det absolut lättaste att driva igenom. Därför att det rör fysisk tillgänglighet. Det är mycket enklare. Därför att det är någonting som man kan liksom göra och så sen bocka av, och så är det gjort. Det är en form av engångsinsats. I motsats då till sånt som har med mänskliga relationer, bemötanden, långsiktiga åtgärder som i någon mening måste pågå hela tiden, så är det här ganska enkelt. Man kan se det här som en avslutad grej. När man har gjort det så är det klart. Så. Och det gör att det är mycket lättare att konceptualisera på något sätt. Det betyder också, eftersom det är det som är lättast att vinna, så tror jag också att det är det här som har minst samhällsförändrande potential, om man säger så, utav de här fallen vi har fått. För det handlar om att stoppa dit en fysisk tillgänglighetsanordning som naturligtvis är viktig och naturligtvis är bra i det här fallet. Men jag tror inte det kommer kanske att leda till så väldigt mycket annat än att man får den här rampen på plats. Det finns liksom inte nödvändigtvis så mycket emancipatorisk kraft i just det här fallet. Så. Däremot tror jag absolut, precis som Kerstin säger, det här är fullt möjligt att argumentera för. Jag tror att vinsten är någonting som man absolut kan plocka in som ett argument, eftersom, som jag uppfattar syftet när jag läser förarbeten i alla fall, så är det ju att liksom visa i någon mening verksamhetens ekonomiska bärkraft. Det är klart, om man råd att plocka ut vinst, men då finns det ju en ekonomisk bärkraft i verksamheten. Så jag håller väl bara med Kerstin. Vad fint. Då går vi över till Hans här, därför att du räckte upp och ville ha begärde ordet. Håller du med? Ja, jag håller med. Det finns några små klurigheter här. Jag ska ju säga då att jag är ju inte heller praktiskt verksam jurist. Jag har länge försökt dölja att jag är jurist. Eftersom det är lite svårt när man jobbar med mer med tillgänglighetsfrågor och designfrågor och sådär. Ibland blir man rädd för de här juristerna som kommer att slå med piskan. När man ska prata om hur nyttigt och bra det är för alla att jobba med tillgänglighet. Men nu har jag insett att det är nog dags att börja återta den juridiska flaggan. Då vill jag säga, det finns några klurigheter med. Det är inte givet att det här omfattas av enkelt avhjälpta hinder. Eftersom det här är en skollokal. Och om det är så att den här skollokalen då används även för allmänheten och så, då möjligtvis är det ett enkelt avhjälpt hinder, men det är inte säkert att det är det. Så då bör man som jurist, om man driver det här fallet, också kanske hänvisa till arbetsmiljölagen. För då får man med sig det här att det faktiskt finns lagar som säger att det här är en åtgärd som ska genomföras. Det var det jag tänkte liksom föra fram i det här fallet. Men jag tror också absolut att om en jurist agerade på rätt sätt i domstol, så skulle man kunna ha möjlighet att vinna det här. Det som är intressant är det här med vinst och förlust och sådär. Det man får göra är ju en totalekonomisk bedömning i den här situationen. Jag tror inte att just ordet vinst har särskilt stor betydelse. En kommun kan ju gå med förlust också. Har det betydelse? En kommun är ju mer eller mindre självförsäkrad. De borde kunna betala i alla fall en sån här summa, kan man tycka. Den kan du behålla, så tar jag den här. Nej, men jag tycker att det är intressant det här med själva vinstbegreppet ändå. Därför att här, om man kan ta ut vinst, så är man ju en friskola. Och där är man ganska tydlig med att skillnaden... Va? Jag måste ta den också. Jaha, den här funkar inte. Nej. Det är bra. Förlåt, jag tar och lånar den. Vad jag var inne på just det här, om vi tittar på de ekonomiska intressena, så kan man ju absolut resonera som du gör. Det vill säga, har man ekonomisk bärkraft och man kan göra vinst. Men sen är ju också frågan det som Kerstin var inne på från början. Om man vet att man ska bedriva en friskola i lokaler, då kan man ju tänka sig att man redan från början försätter alltså verksamheten i lokaler som är tillgänglighetsanpassade. Det finns också en slags varaktighet och skälighetsbedömning. Alltså att man kanske inte ska ha skollokaler i fastigheter där man inte kommer åt som elev. Då. Är du en sån där, Annika, är du en sån där jurist med piska, undrar jag. Blir ju lite nyfiken här på. Du får också kommentera fallet, såklart. Jag beror på hur man ser det, men jag ser ett gäng riskfaktorer här nu. Hans lyfter flera av dem som jag... Bara håller lite. Den glappar, eller ja, det, så? Jaha, det är två stycken. Ja. Det är bra. Nej, alltså det man ska komma ihåg, det är att i förarbetena så står det
att när det gäller de ekonomiska förutsättningarna så kräver inte det nya förbudet kostnadskrävande åtgärder. Fallet var ganska diffus. Det såg att det skulle vara ganska kostsamt. Men å andra sidan så var det, kan det knappast ha fallet utläsas som att det skulle vara enkelt åtgärdat och sådana saker. Så rent juridiskt måste man också argumentera för att det här ska anses vara rimliga kostnader. För kan du gå in under begreppet rimliga kostnader, då tror jag att det här är ett klart fall av diskriminering. Mm. Så att det var den lilla extra aspekten bara. Mm. Då tar jag de här igen. Tack så mycket. Och den här hörs inte. Det kanske är så att den är på fel. Är det så? Okej. Okay. Jag är tillbaka den där till dig. Jo, jag tänkte, eftersom alla verkar ganska eniga om att detta kanske är ett av de lättaste fallen som vi har skickat ut, så tänkte jag gå vidare till ett annat fall. Och det är det som är fall nummer 2 här. Det handlar om en tidsbeställning och det här tror jag att man kan känna igen sig i. Kim har afasi. I Kims fall innebär afasin att hen inte klarar av siffror, till exempel att göra val med hjälp av knappar på telefonen. Kim har också svårt att tala samt läsa och skriva. Kim vill kunna beställa tid på vårdcentralen samt förnya recept utan hjälp från någon annan. På Kims vårdcentral går det endast att boka läkartid genom att knappa in personnummer, telefonnummer samt välja en tjänst med hjälp av knapp. För att få nya recept ska Kim använda en internetbaserad tjänst. Till den krävs ett bank-ID. Kim klarar inte av att använda eller hantera ett bank-ID utan att en anhörig går in och skaffar den åt henne. Kim tycker inte detta är acceptabelt. Kan Kim anmäla vårdcentralen för diskriminering på grund av bristande tillgänglighet? Jag anmäla kan man alltid göra, är väl det enkla svaret. Men sen så, alltså jag går tillbaka lite grann till presentationen innan här. Därför att det är alltid tre rekvisit, alltså tre krav som måste vara uppfyllda för att det ska kunna anses vara diskriminering. Och det första är att en person med funktionsnedsättning har missgynnats. Och det är det ju i det här fallet för att han har en funktionsnedsättning. Och det andra är då att det ska ha skett en underlåtenhet som om de här åtgärderna skulle ha vidtagit skulle ha gjort att han skulle ha kommit till en jämförbar situation som en person utan funktionsnedsättning. Och det första rekvisitet är uppfyllt. Men sen är det lite klurigare när det gäller de andra två i det här fallet. Därför att diskrimineringslagens bestämmelser säger inte att det ska göras tillgängligt och på vilket sätt det ska göras tillgängligt. Det är andra regelverk som reglerar. Men det diskrimineringslagen säger, det är att enskilda individer, alltså åtgärder måste vidtas för att den enskilda individen ska komma i en jämförbar situation. Alltså få tillgång till den information och den service och det som erbjuds i det här fallet. Och det som inte framgår av det här målet, det är om Kim har kontaktat vårdcentralen och fått alltså andra möjligheter att beställa tid och begära nya recept. Så att beskrivningen som den ligger nu gör att man inte kan bedöma fallet. Ja. Då går vi vidare här. Vill du bli lättad på den där kanske? Så kan Andreas ta den. Min namnlapp. Ja, alltså min tanke med det här, jag håller ju helt med Annika, men min tanke är ju snarare, vem vänder vi oss emot? Är det verkligen en vårdcentral här som försöker hänga med i svängarna som är intressant? Eller ska man kanske titta på, varför är det här bank-ID:t inte anpassat? Jag börjar med att fundera på, där har vi liksom en stor samhällsfråga som staten och en massa privata aktörer är med och driver fram. Det här kanske är mer Hans expertområde än mitt, va? Men det finns en stor statlig stiftelse som ligger bakom det här med bank-ID som i sin tur då driver tillsammans med bankerna en ganska stor utveckling som ju används på allt fler av samhällets områden och som är föremål för en stark styrning dit man alltså vill att vi ska ha det här överallt. Så jag börjar mer och mer fundera när jag läser det här fallet. Är det verkligen, är problemet egentligen att vårdcentralen använder bank-ID? Inte problemet snarare att bank-ID inte är mainstreamat? Här har vi alltså verkligen aktörer med stora resurser. Vi pratar bankerna och staten. Det är liksom resursproblemet existerar inte i det här fallet. Och de går med vinstbankerna. Utan här har vi det liksom att de faktiskt inte har mainstreamat bank-ID. Och det här är ju någonting som kommer att forma svensk samhällsutveckling över decennier. Åtminstone om man läser planerna som de har. Och det är möjligt att Hans kan det här lite bättre än jag.
Så, så att jag börjar fundera på, nej, jag skulle nog inte rekommendera att man anmäler vårdcentralen. Jag skulle rekommendera att man lutar sig tillbaka lite och så sen försöker pola ihop några fall och så sen gör någonting riktat mot staten, den här stiftelsen och så. Alltså man tar alltså fram ny infrastruktur nu för IT-samhället som bevisligen inte är anpassat, som bevisligen diskriminerar, som bevisligen inte är tillgänglig. Jag tror att det är det man skulle skjuta in sig på här. Mm. Hans, kan du skicka det till? Här blir det då lite problematiskt med vad man kan göra med diskrimineringslagstiftningen. Vilken är vilken här? Den lilla och bästa. Eftersom det är ju inte e-legitimationsnämnden eller de förväntade personerna som kommer att tillhandahålla BankID som bedriver den här verksamheten. Så att därför får man ju lita lite på här att den process som är igång, som handlar om att, för det är nämligen det finns en lag om hur de här e-legitimationerna ska utformas, och det är en så kallad koncession som påminner om lagen om valfrihetssystem. Och där har ställts upp krav på hur de här e-legitimationerna ska fungera. Det har inte varit helt lätt att få det här att få snurr på det där. Men i det regelverk som finns så finns det inskrivet att man ska verka för att göra saker och ting tillgängligt. Det hänvisas till standarder och så vidare. Samtidigt så var det så att man kunde inte ställa de här kraven absolut i början, för man var rädd för att då skulle man inte ha några bank-ID. Så därför får vi se det här som en process som pågår. Så det var väl det jag tänkte lägga till i det här fallet. Det är ju lite tufft där för vårdcentralen, det är inte deras fel. Men det som kan hända sen, det som är intressant, det är vad som händer om det nu är så att det dyker upp ett antal svensk e-legitimation som är tillgängliga. Vad händer då? Då kan ju den här personen då kanske börja använda en viss typ av e-legitimation. Men ställs det något krav då på verksamheten att informera om att det finns bank-ID som faktiskt är tillgängliga? Och hur kommer det påverka utfallet i sådana här situationer? Det vet vi inte. Mm. Det är sånt som är intressant som man kan diskutera vidare. Mm. Jag tänkte ge ordet här till Kerstin. Men jag tänkte också fråga det här med, alltså vårdcentral är ju nästan aldrig en vårdcentral är ju aldrig en ensam liten central, utan den är ju en del av ett landsting. Så frågan är ju, vem bedriver vårdcentralen egentligen? Den tycker jag är lite intressant. Jag vet inte om du har tänkt på det, Kerstin. Jo, det har jag. När man frågar fyra olika jurister så får man säkert fyra olika perspektiv på den här frågan. Jag tycker det är en jätteintressant diskussion det här med bank-ID, och det ska man ju, ja, den ska man ju definitivt hålla i huvudet. Men när det gäller vårdcentralen så dels håller jag ju med Annika att man får fundera på om Kim har kontaktat vårdcentralen för att höra om Kim kan antingen via en telefonväxel och prata med någon, boka ett besök, eller dyka upp under vårdcentralens öppettider och boka ett besök. Men innan jag går in närmare på det, så vårdcentralerna ska ju omfattas av det här tillgänglighetslagstiftningen nu, men de omfattas också av det här undantaget som finns i lagstiftningen. Det vill säga, har den här vård, det skulle ju kunna vara en privat vårdcentral här, och då är det ju den privata ägaren som bedriver den här verksamheten, skulle jag säga, att det är de som hålls ansvariga och inte landstinget, även om det sker på landstingets uppdrag. Det är min tolkning. Och då är frågan hur många anställda den här vårdcentralen har, om man överhuvudtaget ska omfattas av den här lagstiftningen. Får vi se om det kommer andra tolkningar här. Spännande när de börjar vifta omkring mig. Ja, då. Det finns massa andra tolkningar för det. Vänta. Nej, jag var inte klar. Nej, men, och i sådana fall så om vi säger att det här är en större vårdcentral eller en del av landstingsverksamheten, så får man ju fundera på om det går att diskutera om det inte är en skälig åtgärd att man under vårdcentralens öppettider ska kunna dyka upp och beställa tid, helt enkelt. Men det blir ju återigen den här skälighetsbedömningen som vi pratade om tidigare. Så. Men vi kan väl få höra vad de andra säger. Ja.
Hans var först där med räck upp. Så vi... Jo, det där, just där, när det gäller det området, så tog man faktiskt bort det undantaget i riksdagsbehandlingen. Så det, just när det gäller privata sjukvårdsinrättningar, så är det så undantaget borta där. Men det här är intressant, för att det här får mig att tänka på hur det var när Ny Demokrati satt i riksdagen. Då var det så att man var alltid tvungen att läsa utskottsbetänkandena. För det blev, man visste aldrig vad som hade hänt om man inte hade läst dem. Så kommer det nog bli den här mandatperioden också. Vad tror ni? Det ser så ut. Nu Annika. Nej, jag har inget mer att tillföra. Det var bara det att undantaget togs bort. Och jag tror att det är viktigt att framhålla... Nej, och jag tror generellt att det är viktigt att framhålla att det undantaget om 10 personer gäller bara samhällsområdet varor och tjänster. Det gäller inte för skolor, det gäller inte för hälso- och sjukvård, det gäller inte för socialtjänsten, inte för socialförsäkringssystemet och så vidare. Utan bara varor och tjänster. Mm. Jag måste få kommentera mitt misstag. Ja, då tar vi... Jag lägger mig i platt där. Jag hade ju bara läst propositionen helt enkelt. Ja. Så. Men det kommer ju stå i lagtexten också att det bara gäller de här områdena. Mm. Tar vi den? Ja, det här är så. Tack så mycket. Det blev ju jättebra att det blev förtydligat. Att det just det i riksdagsbehandlingen så togs det bort. Nu har vi ett tredje fall som jag tänkte att vi ska hinna med. Det här tredje fallet handlar om möten med socialtjänsten, och det här är faktiskt något som jag själv också kommer i kontakt med väldigt mycket, med medlemmar som ringer in. Jag läser det inskickade fallet då. Vid möten med olika myndigheter kan det vara svårt för en person med autism att delta överhuvudtaget eller ta till sig det som sägs om mötet och miljön om miljön inte anpassas. Det kan till exempel röra sig om en utredningssituation eller socialtjänstlagen, LSS, LVU eller brottmål. Åtgärder som ofta underlåts. Frågorna är inte tydliga och konkreta. Miljön är rörig. Man får inte använda sina kommunikationshjälpmedel som ritprat. Man får inte ha med sig en stödperson som kan tolka. Mötet hålls en tid på dagen som är svår för den enskilda. Ett tydligt exempel var ett barn med autism som skulle utredas av socialtjänsten. Trots påtryckningar från föräldrarna med tydliga beskrivningar av vad som behövdes gjordes inga anpassningar vid socialtjänstens möte med barnet. Det ledde till att barnet varken förstod eller kunde göra sig förstådd. Barnet blev stressat, fick ångest och slöt sig istället. Det är bara ett exempel, och problematiken med dessa möten berör förstås också vuxna i till exempel LSS-ärenden eller brottmål. Och här var det ju någon av er som sa redan inledningsvis att det här är kanske en av de svåraste frågorna, men som just rör tillgänglighet på ett annat sätt. Annika, vill du börja? Jag håller inte med om det. Jag tycker det här är en av de lättare av de här tre frågorna att bedöma faktiskt. Och återigen till de här rekvisiten. Det föreligger ett missgynnande på grund av en funktionsnedsättning. Och hade åtgärderna vidtagits så hade barnet kommit i jämförbar situation, vilket innebär att även det andra rekvisitet är uppfyllt, 2 av 3. Då är frågan om det är en underlåtenhet. Då måste man ju titta på vad andra regelverk säger bland annat. Och här har vi förvaltningslagens bestämmelser som är väldigt tydliga om att alla myndigheter, och det här är ju frågan om myndighetsutövning, alltså man har en serviceskyldighet och man ska ge information och kommunicera och så vidare på ett sätt som är hanterbart för den enskilde individen. Sen så är det ju dessutom klart och tydligt att själva fallen som sådan omfattas av diskrimineringslagen, eftersom det både tangerar socialtjänsten, alltså det samhällsområdet. Men framförallt så handlar det ju också om samhällsområdet offentliganställda som gäller inom ramen för alla former av myndighetsutövning. Men i och med att förvaltningslagen ändå är så pass tydlig så vill jag säga att det här fallet är ganska enkelt bedömt. Det finns inga ekonomiska eller praktiska hinder i det här fallet heller, vad man kan förstå av lagen. Det som möjligtvis blir den svåra delen, det är varaktigheten. Men när det gäller personer som väl har kommit in i snurrorna så är det ganska vanligt att man kanske söker varje år eller sådana saker. Så att definitionen på varaktighet är ju kanske lite otydlig här.
Men det finns ändå en regelbundenhet i kontakten. Och dessutom så i och med att det är inom ramen för socialtjänstens verksamhet ligger deras uppdrag att möta och handlägga ärenden som rör människor med funktionsnedsättning, så tror jag också att man kan argumentera för att det ställs mycket högre krav. Och även om just den enskilda personen i det här fallet då inte har varaktig daglig kontakt. Eller så kan man ju göra en undersökning i sin kommun och fråga hur många med den här funktionsnedsättningen har problem med kommunen. Så vips har man lite statistik som man kan åberopa i fallet. Ja, just det, den brukar vara bra. Då tar vi den lilla micken här. Så skickar jag till Andreas. Oj. Jag håller å ena sidan helt med Annika och å andra sidan håller jag inte alls med Annika. Jag ska förklara. Rent lagtekniskt har du naturligtvis helt rätt. Alltså ska jag bara som jurist läsa lagen och rekvisiten och så. Men när jag tänker kontextuellt på det här skulle jag säga att det är hopplösa fall att driva. Varför då? Jo, därför att du konfronterar starka professioner i deras praktiska verksamhet. Du ska alltså övertyga domstolen om att socialtjänsten gör fel när de liksom på ett professionellt sätt anordnar de här mötena och så. Jag tror att det är ganska hopplösa situationer att gå in i rent tekniskt. Det finns en del forskning från Norge som på många sätt har en skarpare diskrimineringslag än Sverige. Och det gäller just med brottmålen som nämns. Alltså det är framförallt sociologer som har varit och följt bland annat hörselskadade personer genom brottmålsprocesserna. Och vad man skulle hamna i om man tar det exemplet är alltså att man ska stå där och tala om för domstolen att den egentligen har tänkt fel kring rättssäkerhet i alla år, att de egentligen borde ha en helt annan, mycket mer inkluderande syn. Och jag tror åtminstone, jag tror även Annika kan förstå vad jag menar när jag säger att liksom, det är nästan mission impossible. Och som socialrättare med ganska god överblick över svensk och nordisk socialrättslig forskning så har jag rätt mycket erfarenhet av liksom när man är på andra sidan i förhållande till socialtjänsten. Det är en tung förklaringsbörda som ligger på. Och här finns dessutom en liten annan omständighet också, att det här fallet rör ju, ska vi kalla det, ja, ni förstår ju eftersom ni är insatta människor allihopa, förstår vad jag menar om man säger att det är moderna funktionshinder. Det är inte de här klassiska funktionshinder i första hand som vi läser om i Bibeln, syn, hörsel, rörelsehinder, utan det är modernare funktionshinder. Och då är alltid samhällets bild av dem präglad mer av fördomar och något mindre av kunskap. Så då ökar förklaringsbördan där också. Alltså man ska inte bara bevisa diskrimineringssituationen, ta fighten med socialtjänsten eller domstolen om att de är fel. Man ska dessutom faktiskt också förklara vad funktionsnedsättningen innebär, vad den har för konsekvenser. Så lagtekniskt ja, men i praktiken, holy hell alltså. Det här kommer inte gå bra, känner jag. Därför att det är en sån omfattande pedagogisk grej som är svår att klara av. Mm. Vi skickar vidare till Kerstin där och sedan Hans. Ja, jag börjar väl som Andreas och säger att jag håller med er båda och inte håller med. Nej, men inledningsvis bara det här. Dels så har jag tänkt på det här med förutsebarhetsrekvisitet. Och det var det jag tog upp i samband med det första fallet om plan- och bygglagen. Och jag tog upp jämförelsen med enkelt avhjälpta hinder. Att där var det ju en trapp och en ramp. Att det var typiskt sett den typen av tillgänglighet man har arbetat med förut. Och då menade ju jag att därför borde förutsebarheten där vara uppfylld. Jag fastslog inte att just det var ett enkelt avhjälpt hinder. Men här håller jag med Andreas att här, den här typen av tankegång och tillgänglighet tror jag är ny för stora delar av samhället. Så på det sättet är det definitivt en utmaning och att den enskilde eller ombud eller vem det nu är som driver har en förklaringsbörda här, precis som Andrea säger, och att det finns en hel del fördomar. Det innebär ju naturligtvis inte att man inte ska driva ärendet, för jag tänker att föreningslivet här vet ju att det är det här framförallt som är det stora problemet för många, och att det finns en tillgänglighetsproblematik här. Förarbetena tar ju typiskt sett upp, man har också nämnt där fall på där enskilda till exempel på myndigheter behöver sitta i ett avgränsat rum lite längre bak på myndigheten, och andra hjälpmedel i kommunikation och information såsom ridprat. Och absolut att det finns en stark profession här som har såklart
tolkningsföreträde på vad som är rätt och riktigt. Men jag får bara hänvisa till ett ärende som jag har drivit som gällde en man som hade Asperger och var lokförare. Och Transportstyrelsen gjorde en medicinsk bedömning av att han med sitt funktionshinder inte var lämplig längre att köra tåg efter 30 år som lokförare. Mm. Och där hade vi en hel del uppförsbacke, för där var det ju Transportstyrelsen som satt på hela mandatet av att tolka vem är lämplig som lokförare eller inte. Men även där så utgick ju då Transportstyrelsen från fördomar och förenklade metoder och effektivitetsskäl. Och det är ju inte okej att göra så. Och jag bedömer väl det här fallet på samma sätt, att absolut kommer det vara en utmaning att driva. Men att det finns många viktiga poänger att göra det. Och vissa av de här frågorna tror jag man kan nå framgång med. Till exempel sitta i ett avskilt rum, få en tid som passar bättre och ritprat som stöd. Hans, kan du skicka vidare till? Intressant diskussion. Som gammal jurist som jobbade med juridisk rådgivning till enskilda i mitten på 90-talet så blev jag chockerad när jag läste det här. Mm. Alltså, har man inte kommit längre i socialtjänsten? Nej. Vad har hänt med socialpolitiken? Mm. Vad har hänt? Har man inte fått in någonting utav tanken kring att det är faktiskt det kunder vi har här eller vad vi nu pratar om, användare, slutanvändare, där man måste föra en dialog hela tiden för att komma vidare. Så att jag blev chockad. Jag tycker absolut att alla som hamnar i de här situationerna ska driva de här fallen, och att man ska göra klart vad det här med personlig service innebär i de här situationerna. För det finns inga lagar som säger vad det är exakt man ska göra här, förutom då förvaltningslagen som Annika är inne på. Det som jag funderar lite på här, det är ju det här att man då inte får ha med sig sina hjälpmedel in. Då är frågan här, är även då förbud mot att göra saker underlåtenhet? Och det är en intressant diskussion. Och då är frågan, är det en tillgänglighetsfråga? Eller kan man se de här hjälpmedlen som någon form av personlig egenskap? Och då kan man komma på andra saker, som det här med bostadsanpassningsbidrag till exempel. Nu är ju bostäder undantagna från diskrimineringsförbudet. Men bostadsanpassningsbidrag ingår som grund för diskriminering. Men då är det ju mer tillgängligheten i situationen i beslutsfattandet man är ute efter. Men vad händer i den här situationen när man då kommer ut i bostaden och bostadsrättsföreningen säger nej? Då är det inga sådana fall som har drivits, för att man har sett det här som en tillgänglighetsfråga. Mm. Och då skulle man kunna tänka sig, aha, nu kanske det fortfarande är så. Jag menar, det är inte säkert att det är en tillgänglighetsfråga. Man kan se det här som en egenskap som individen har med sig. Precis som en person med religiös tillhörighet har sin turban med sig. Eller någon som använder burka eller någonting. Är det okej? Okay? Eftersom det är också så här med bostadsanpassningsbidrag, att man får faktiskt rätt till ersättning för att ta bort det också. Med andra ord så kan det ju aldrig vara tillgängligt, för det är någonting som man ska ta bort. Det är någonting annat. Det var min uppfattning just kring den frågan. Men det är självklart att den här typen av fall ska anmälas. Mm. Snabbt på frågan ifall socialtjänsten inte har kommit längre, så kan jag väl säga att jag befarar att det inte är så faktiskt. Jag får med väldigt mycket sådana här samtal som rör just bemötande frågor och kunskap kring funktionsnedsättningarna, och att det blir ju en följd sen för beslutet av myndigheten, hur mycket kunskap man har kring funktionsnedsättningen. Så det kan gå ganska illa för de familjer som där man har en socialtjänsteman som inte kan funktionsnedsättningarna. Annika, du vill också säga, men här kommer den andra lilla micken. Mm. Behöver vi använda båda? Är det så? Eller? Ja, det är så. De andra gör inte det. Alla använder det. Tänkte säkert någon form av diskriminering här annars. Nej, men jag tänkte säga, därför att jag hakade upp mig lite på det här med förutsägbarhet. Därför att i det här, alltså generellt sett så säger ju förarbeten att man kanske inte kan förvänta sig att få det här personliga bemötandet. Till exempel om man bara går till en myndighet och säger jag behöver teckenspråkstolk, så kanske man inte kan få det direkt, utan man måste liksom acceptera att de måste få praktisk möjlighet att också se till att det finns en teckenspråkstolk här. I det här fallet så hade både föreningen och föräldrarna skrivit en lista med vilka tillgänglighetsåtgärder som behövde vidtas. Så därför anser jag att, förutsatt att den lämnades ett par dagar i förväg, vilket jag fick intryck av att det gjorde,
så kan man inte gå bakom att vi förutsåg inte att det fanns de här behoven. Sen så fler av de åtgärder som omfattas av det som beskrevs i det här fallet framgår ju av förarbetena att också omfattas av förbudet mot bristande tillgänglighet. Och de nämnde ju du tidigare här där med samtal i avskilda rum och sådana saker. Och det som också är viktigt när det gäller diskrimineringslagen, det är att den utgår från den enskildes upplevelse av vad som behövs för att det ska vara tillgängligt. Den utgår inte från vad som typiskt sett anses vara åtgärder för tillgänglighet. Och det tror jag också är viktigt att lyfta de perspektiven. Och inte vara professionen. Ja, absolut. Utan från enskilda individer. Kommer här och ta den här. Vi måste alla använda den. Så du är inte diskriminerad på det sättet. Jag är hemskt tacksam för er input när det gäller de här tre fallen, men vi skickade också med er några stycken frågor som vi funderade på om ni kunde fundera på till det här mötet. Och de frågorna som vi skickade med er, och ni behöver inte kommentera allihop, men ni kan välja ut någon av dem som ni tycker är intressant. De frågorna är: har du själv tänkt på något fall som du tycker skulle vara viktigt att pröva? Vad är de viktigaste insatserna för att få fram praxis? Och regeringen har aviserat att man ska bredda lagen. Vad är viktigast att få med i direktiven? Några av de sakerna får ni jättegärna kommentera. Vem vill vara först? Andreas ville vara först. Han var lite snabbare där. Då tar vi det. Och så tar du den där. Alltså man kan ju koppla det, tror jag, till det här tredje fallet också. Alltså jag är mer pessimistisk än de övriga här i panelen när det gäller möjligheter att nå framgång med de här fallen. Jag håller helt med om att jag tycker man ska anmäla dem. Det är klart man ska göra det. Sen ska man vara medveten om att det ju oftast består av att man skickar ett brev till diskrimineringsombudsmannen som sen avskriver ärendet och så var det allt som hände. Va? Men det är klart att man bör kunna agera så mycket som möjligt, och man hoppas ju att handikapprörelsen, funktionshinderrörelsen blir allt mer på pucken när det gäller de här frågorna och börja liksom agera så. Men anledningen till att jag är så pass pessimistisk när man går emot de här professionerna och liksom ger sig in i verksamheterna på det sättet, det är att det utmanar ju de här föreställningarna om den goda staten också, som vi allihopa lever med och som är så ohyggligt stark i de nordiska länderna. Eftersom staten är god per definition och kommunerna är goda och jobbar för det gemensammas bästa, så blir det ju alltid väldigt kontroversiellt att hävda enskildas rättigheter. Det blir ju oerhört konstigt att den här goda staten som jobbar för det gemensammas bästa också kan diskriminera. Så att man har en väldigt pedagogisk uppförsbacke där. Och det här är ju alltså det här är ju inte rättsregler eller något, utan det är ju kultur. Det sitter ju liksom djupt rotat i oss, är ofta oartikulerat. Det är ju föreställningar vi bär med oss. Och därigenom så blir de ju också väldigt, väldigt svåra att utmana. Så det är lite grann det jag menar med den här pedagogiska bördan blir väldigt stark. Det betyder inte att man inte ska försöka, men jag är liksom inte... Jag skulle bli väldigt glad och väldigt förvånad om det kommer väldigt många fall som når framgång ganska snabbt med det här. Nu tänkte jag faktiskt skicka frågan vidare till Kerstin direkt. För ja. Vi har bara några minuter kvar, så ungefär en minut. Tack så mycket, Anna. Oj, en minut. Okej, de viktigaste insatserna för att få fram... En minut för dig alltså. Ja, jag förstår. Det är ändå kort. Absolut att man bör anmäla till DO. Det är ju viktigt av... många anledningar, bland annat statistik. Sen så det är ju en myndighet som agerar utifrån sitt uppdrag och sina direktiv. Och det är ju inte alltid att de stämmer överens med civilsamhällets önskningar. Och när vi senast fick en ny diskrimineringsgrund, eller ja, vi fick ju ålder, men vi fick ju också den som ska skydda så kallade transpersoner från diskriminering. Och den fick vi 2009, och DO har ju inte stämt i ett enda ärende sen dess. Och det tröttnade ju föreningslivet på och har själva stämt i 5 ärenden med stor framgång, bland annat ärenden som DO har lagt ner. Fast många har förlikats, men en del ligger, eller de flesta har förlikats tyvärr, men många ligger ju i rätten fortfarande. Så, och civilsamhället har ju drivit väldigt många framgångsrika rättsprocesser själva på HBTQ-fronten. Och där tänker jag att nu har man ju ett jättebra verktyg för föreningslivet att agera utifrån. Det behöver inte alltid vara kostsamt. Och där är ju
funktionshinderrörelsen en jättestor viktig faktor. Att där gäller det att ni nu samlar på er de här erfarenheterna och väljer ut strategiskt viktiga ärenden som är viktiga för många personer och principiellt viktiga, och fundera på möjligheten att själva driva de här i domstol tillsammans. Men då handlar det också om naturligtvis att väcka en samhällsdebatt kring de här frågorna, för det tror jag är viktigt och också påverkar domstolens bedömningar. Så att gör både och, anmäl till DO och agera själva. Och det har ni varit superduktiga på med aktioner och liknande. Mm. Tack så mycket. Kan du skicka till Hans också sen? Och där kanske inte alla känner till det, men om man har inskrivit i sina stadgar att man bevakar intressen för en grupp, så har man alltså i en ideell förening så har man alltså rätt att föra talan för den i domstol. Mm. Enligt diskrimineringslagen, 6:1, 1 §, tror jag. Mm. Så det är bra för er att känna till, men så tänkte jag då säga någonting, och då tänkte jag, vad är det för case man ska driva? Jag har en sån här liten hang-up i propositionen som jag tycker är lite skum. Det står nämligen så här att när det gäller transportfärdmedlen så tänker man så här att eftersom om man ska förändra dem så är inte det enkla åtgärder, så därför så faller det på det. Men då undrar jag, vad händer exempelvis? Det finns en förordning, direktverkande förordning från EU som säger att bussar ska vara tillgängliga, inklusive för de med rullstols, som använder rullstol. Vad händer då? För då blir det ju en liten konflikt här mellan lagtext och vad som står i förarbetena. Och det skulle man naturligtvis vilja få prövat. En annan sak som jag tycker är intressant är det här med offentlig anställning som är direkt inriktat på det här med bemötande. Eftersom det gäller en person med, som då är anställd i enlighet med lagen då, om offentlig anställning som bemöter någon. Det där är lite, tycker jag, lite dumt skrivet i lagen. För det blir ju inte riktigt samma sak som de andra fallen då, när man kan hänvisa till enkelt avhjälpta hinder och så vidare. Men vad betyder det egentligen? Kanske det också är så att förutsättningar för tillgänglighet omfattas, eftersom det ska vara ett komplement. Det vet vi inte. Så anmäl alla i de lägena också, för att se hur långt lagen går. Och sen då sist, när det då gäller, vad är det för grejer som behöver finnas med i direktivet? Där har ju faktiskt FN i sin kritik kommit med en hel del saker. Man är kritisk till att all offentlig verksamhet inte omfattas. Man är kritisk till några andra saker också. Läs där och driv på de frågorna. Och sen är det här med offentlig anställning också. Och sen en sak till, det här med demokrati, val och sånt. Det omfattas ju faktiskt inte. Så det kanske borde omfattas. Annika, slutordet här från dig då, får det bli. Då vill jag bara nämna Europakonventionens fjärde tilläggsprotokoll som handlar om rätten att delta i den politiska processen, rätten att rösta, som dessutom är en diskrimineringsartikel. Så vi har det inte i lika stor omfattning som har FN-konventionen, men vi har Europakonventionen som är extremt outnyttjat verktyg här i Sverige. Jag vill också, en fråga som jag tycks vara jätteintressant att pröva, det handlar om det undantaget för varor och tjänster. Hur man ser på antalet anställda när det handlar om franchiseföretag, när det handlar om kedjor. Det står inte ett ord i förarbetena om hur man definierar begreppet företag. Så det tycker jag skulle vara extremt intressant att pröva. Tack så mycket. Och med det sista orden så måste jag tyvärr sluta. Vi har en liten tid att passa. Och jag skulle vilja att vi allihop ger den här panelen en stor applåd för att de har bidragit. Tack så mycket.